Jocke ringde och sa att jag skulle komma upp och hämta han och Martin då när vi skulle på den där jävla utlandsresan. Men vad fan, dörrjäveln är ju inte öppen och Jocke är inte färdig ens! Vad får jag? Så. Nu är det fan nog. Nu är det nog. Packa upp din jävla resväska och så går du ner igen. En droppe till att knäcka helvetet i huvudet på dig. Du ska vara fullt påklädd om 10 minuter. Jag gillar absolut inte att bli väckt när jag sover i bilen. Ingen väcker mig när jag sover i bilen. Hallå Gustav! Hallå världen! Hur mår du Gustav? Men håll käften! Jag sover! Ta bort den jävla kameran, jag trycker ner hela jävla ansiktet i väskan på den. Hallå Gustav! Nej, nu tar du huvudet. Ska du säga hej till kameran? Gasa då! Ja, men jag gasar. Men, ja. Men är du dum i huvudet eller? Jag är på jobbet! Sen ringer de jävla idioterna från jobbet och säger att jag är på jobbet. Då är jag på jobbet! Var jag än är, fast jag kan känna någon annanstans. Jag är alltid på jobbet. Ge mig en kall pilsner fort som fan. Jag står ju med fan här och rullar väggar. Är du helt jävla dum i huvudet eller? Nej, nu får du fan ge dig alltså. Jag har väl fan varit här i 2 timmar nu. Andra personer, så det var ju bara att trycka i sig en platta pilsner och sova gött. Alltså jag klandrar ju inte Gustav att han var lite full där i baksätet. Klart man ska dra sig en härlig fylla. Gurra, kan du följa med? Vi är jävla trött på dig vet du. Ja, men kan du följa med? Men Gurra, fan snälla. Ska ta dig din jävel? Nej, men vi ska jävla åka med. Du kommer inte ens komma igenom tullen för att det luktar så jävla mycket öl. Sova vet du. Nej du ska inte sova. Ett jävla ord till. Och det är du som sitter i bagagen. Ja, vi ska med flyget. Vi ska ingenstans. Martin säger att det kommer en buss var tredje minut. Trafikeras klockan 05.00 till 00.04 turer i timmen. Du kommer hit nu. Det fanns ju en knapp på terminalen som skulle göra att bussen kom direkt. Det gjorde det ju inte! Fan, jag kommer tillbaka till att tända på varenda jävla bussjävel! Men svara då för helvete! Jag ligger ju där inne och vilar och så är sånt jävla liv utanför. Då är det Johanna som står och slänger ut all Jockes jävla kläder ut på gräsmattan. Vad är det för jävla liv? Vad är det för jävla liv? Ja, hon håller ju på att kasta ut min dator från balkongen. Fan, se åt henne! Och vem fan är du? Du ska ut, vet du. Ja, men det där är Martin. Ja, det får du vara någon gång. Stick med det för helvete. Ett jävla ord till här ute. Jävlar! Gustav, du ska bara hålla käften. Ja, det...